Hej allesammans och välkomna till en ny omgång med Rensa smink med mig. Den här lilla serien är i tre delar där ni kommer få vara med mig och gå igenom varenda liten sminkprodukt i hela min sminkkollektion. Vad får stanna, vad är gammalt, vad är dåligt, vad är bra och vad åker i papperskorgen. Så glöm inte bort att kika på den här delen, ni är redan här, välkomna till det. Och så hoppar vi in när jag rensar alla dessa lådor med smink. Jag tänker kanske för att det här ska bli lite enklare att jag plockar ut blusharna först. Och hej, ställer dem på marken här borta. Och så att jag kan använda ytan här. Vi kan ju köra de här först. Jag vet inte varför de här är här, men det är väl lite inte så konstigt kanske. Det här är Bridgerton Pat McGrath eller Face Palette. Och den är ju så jävla fin. Alltså jag älskar ju Bridgerton, det vet ni kanske. Jag håller på att lyssna om alla dem på ljudbok just nu faktiskt. Och jag älskar Pat McGrath, så den får vara kvar. Den här testade jag för inte så länge sedan. Det är My Dream Cheek Trio ifrån Natasha Denona. Alltså för fan vad den här var fin. Alltså den är så fin. Så den får också vara kvar. Jag har en Hello Kitty Pixie som jag typ aldrig använt efter att jag gjorde den videon där jag testade den. Alltså jag använde den typ 2 gånger. Och den är jättefin. Alltså så himla fin. Men jag använder den inte. Så den får gå alltså. Kylie Cosmetics julkollektion. Alltså jag kommer aldrig använda den här igen. Det var en rolig video, men jag kommer inte använda den. Sen har jag 2 stycken highlighterpalett och ansiktspalett ifrån Beauty Act. De får vara kvar. Men vet ni vad? Jag tror att jag stoppar dem här nu uppe i... Jag vet inte om man kan se det här nu. Men jag tror att jag stoppar dem här uppe bland andra ansiktspaletter. Även om det är typ highlighter slash... ja, ni fattar. Utan jag tror att det blir bäst så. Så där kanske. Så kan de bara hänga där uppe, slipper de ligga vid sidan om. Men nu tycker jag att vi rensar här. För det första så kommer jag ha kvar alla mina bronzers ifrån Wet n Wild. Just för att jag håller på att göra content då med Wet n Wild. Som jag återigen har tjatat i 20 videor om. Eftersom jag jobbar med dem i vår. Men jag har alla 4 utav deras bronzers. Och Ticket to Brazil är en av mina favoritbronzers genom alla tider. Så de får ju såklart vara kvar. Och sen kommer jag kanske inte ha kvar alla färger, för alla färger är inte perfekta på mig direkt. Men jag får se hur det känns lite senare i vår. Samma sak här, Wet n Wild's Contouring Palette Dulce de Leche är ju liksom guld värd. Fy fan vad den är bra. Gucci-bronsen, alltså det här är en så fin brons, den får vara kvar. Gud, det här kommer gå så dåligt. Här har jag sparat. Den här kommer jag lägga tillbaka i mitt professionella makeupartist. Jag lånade den till någonting speciellt och sen... har jag inte läckt tillbaka den. Krämprodukter ifrån Makeup Mecca. De släppte ju de här. Vad ska vi se här. Ah, en dupe liksom på Charlotte Tilbury's Contour Wand. Som jag givetvis kommer ha kvar. Och jag kommer givetvis ha kvar Makeup Mecca också. Om ni såg min video där jag gjorde halva mitt ansikte med Makeup Mecca. Och halva mitt ansikte med den produkten som de försöker dupa. Så är de här 2 med där. Och ni kan se mer om dem. Väldigt trevlig produkt. Milk Makeup, sådana här krämbronzer. Jag har också de andra 2 färgerna här bak. Och jag har sparat dem för, vad heter det? Ja men ifall att jag behöver dem när jag sminkar andra och så. Och det ska jag fortsätta göra, men jag ska lägga dem någon annanstans. För jag har gjort 2 stycken lådor med smink som är på tok för mörka eller på tok för ljusa för mig. För att jag ska kunna eventuellt under 2023, vi får se, börja sminka lite andra människor på min YouTube-kanal. Och då har jag hårdat på mig lite av mina favoritprodukter. Men det här är i alla fall Bionic Bronzer från Milk. Och jag använder den i färgen Time Travel som kommer vara kvar. Men de här 2 kommer jag lägga, jag kommer rensa ut dem ifrån den här lådan och lägga bland det sminket. Så det lägger jag upp här uppe på. Här uppe. Sen är det här då, ni vet, alltså bronzer är så jävla svårt. Här är också en till Wet n Wild-produkt. Det här är creambronsen från Anastasia Beverly Hills. En av de bästa creambronserna. Ni ser hur mycket jag använder den här. Den här är så jävla bra. Perfekt för mig också. Jag har Sunkist. Älskar den. Älskar, älskar, älskar. Men sen är det då det här. Jag använder inte tvärmånga puderbronsers längre. Men samtidigt så gillar jag att ha mina options. Så jag tror fan inte jag kommer rensa ut så jävla mycket här. Jag är ledsen alltså. Där är bronzerpaletten ifrån Beauty Act, eller kontorpaletten, den kommer få vara kvar. UVS Please. Ja, den får vara kvar. Viv,
får också vara kvar. Jouer, den här fick jag ut av min vän Johanna en gång när vi gjorde en collab. Men den börjar bli bra gammal nu, så den rensar jag faktiskt ut. Jag lägger den på den här sidan då. Här är Kaleidos. Åh, cool och light. Men de har släppt nya såna här, och den här finns inte längre. Så de har släppt nya som jag har fått hem men inte testat än. Så tänker jag rensa ut. Charlotte Tilbury's, vad heter det? Filmstar ska såklart vara kvar. Art Deco får vara kvar. NARS nya, nygamla krämbronzer får såklart vara kvar. Jag har två stycken från Sigma. Det kan jag kanske inte behöver ha. Jag har inte använt den här, ser jag. Det här är matte bronzer i medium. Den här är inte använd. Jag har aldrig rört den här. Så den får, den ger jag bort till någon som behöver den mer än mig. Krämbronzen ifrån Makeup Mecca har jag i båda färgerna som finns. Den varma och den kalla. Och det här är något av det absolut bästa tycker jag ifrån Makeup Mecca. Så gissa vad det kommer bli. Jo, de kommer såklart få vara kvar. Åh! Det här är anledningen till varför jag inte ville rensa ut. Jag vet att jag har varit ganska duktig hittills. Alltså jag har ändå rensat ut en bra mängd produkter. Men det här är så svårt. Hoola Bronzer vill jag alltid ha en. Det är liksom en OG. Jag har också en gammal Kevin & Kwan Sculpt produkt. Och den här är skitbra. För den var svindyr också. Men den är fan gammal nu. Jag tror fan jag hivar den. Kimchi Chick. Den här är så jävla gullig. Opraktisk som fan, men så jävla gullig. Och bronsen är så himla fin verkligen. Det här märket har alltså, oj vad det här imponerat på mig. Inte för att jag förväntade mig att det skulle vara dåligt. Jag var bara inte, jag förväntade mig bara inte att bli så här imponerad utav ett märke som ändå är, ska man säga, ett kändismärke eller så. Alltså Kimchi är ju en amerikansk frågetecken drag queen och kan ju onekligen hela grejen med smink. Alltså du ska se kontot, alltså Instagram kontot för Kimchi. Oh, så duktig. Men skitbra märke i alla fall, superimponerad. Kaya produkterna precis som jag pratat om tidigare kommer ju få vara kvar alla hoppa för att jag gör så mycket content med Kaya. Fenty Beauty's Shady Beach bronzer också för att vara. Älskar ju Butter Bronzer från Physicians Formula. Alltså jag använder typ aldrig den här från Dior. Den kan väl få gå då. Trots att den var dyr som fan. Den får gå. Jag använder den aldrig. Älskar den här från Buxom. Men jag behöver inte ha båda färgerna. Och jag tror inte att jag behöver Backer Bronze mest. Jag tror att jag använder den här mer. Rooftop eller? Ja. Jag tror att jag använder Rooftop Tan mer. Den får vara kvar. Båda bronserna från Charlotte Tilbury får vara kvar. Den här finns inte längre att köpa på Makeup Meccas hemsida, så den kan få gå då. Det är Haute Couture Powder Contour. Samma sak med Honolulu Silhouette. Alltså köpte den för att göra typ en testa normal eller dollar store eller någonting. Men det blir liksom inte att jag använder dem så himla mycket igen. De finns inte att köpa på nätet. De är svåra att få tag i. Det blir liksom inte att jag gör den typen av content så himla mycket. Och jag önskar att jag var duktigare på att använda saker mer när de är rätt bra, men mitt content är så himla styrt av vad som trendar och vad ni vill se just nu. Och därför så är det liksom inte hållbart för mig att behålla sånt här och använda det hur mycket som helst, även om jag egentligen vill. Så är det bara, men de där får tyvärr gå. Bronsen ifrån Isadora är så jädrans fin alltså. Så glad att jag har hittat den här. Samma sak med, samma sak med Sun Club Luminous Bronzing Powder ifrån Essence. Där är en ganska ny för de har bytt förpackningen. Så därför ser den inte så använd ut. Men det här är en lite för mörk färg. Jag trodde att jag hade köpt den som jag alltid har haft. Men den här är lite mörkare än den jag brukar ha. Med det sagt så är den här formulan. Ibland undrar jag hur i helvete Essence och Catrice, de märks av samma märke, hur de lyckas med sin formulering alltså. För att de är så jävla bra. Det är helt sjukt för en så billig peng. Den här kostar typ 40 spänn liksom. Vansinnigt bra. Den här är en så älskad produkt. Det är en bronzer ifrån Art Deco. Jag absolut avgudar Art Deco. Men jag, det här var en limiterad edition. Jag tror inte att den här finns längre. Om den här finns och ni hittar den och ni är ungefär i min hudton, då borde ni köpa den här. Ni borde inte hålla tillbaka för den är så jädrans fin. Men jag kommer nästa ut den. Florence by Mills, alltså jag kommer inte använda den igen.
Silkbronsen ifrån Ida Vai Beauty är så himla fin. Jag behöll en färg, det släpptes tre. Det här är 20 Morena. Svintrevlig. Highlighten är ännu finare. De här är så fantastiskt fina. Så den får vara kvar. Hatar dock förpackningen. Tycker att den är alldeles för bulkig. Och det är onödigt och jobbigt. Laura Mercier. Fuck it. Glowish. Absolut avgudar. Ljuvlig. På alla sätt och vis. Den får vara kvar. Jag plockar undan den här tomma så länge. Åh. Makeup Mecca, kontorpalett, använder aldrig. Lykos kontorpalett, använder aldrig. Alltså jag tycker om de här, båda de här produkterna är superfina. Men jag använder aldrig de här. Jag vet inte när jag någonsin skulle whippa fram en kontorpalett igen. Jag är liksom sjukt över det. Om jag ska vara ärlig. Det här är en nya bronssticket ifrån Pixi. Alltså den här är jättefin, men ser ni hur lite pigmenterad den här är? Ser ni vad jag får gräva eller? Jag är faktiskt riktigt besviken på det här. Det här är On The Glow Bronze Tinted Moisture Stick i färgen Soft Glow. Jag vet inte om jag måste köpa en annan färg eller någonting för att testa. Men ni ser ju hur ljus den här är. Och hur lite pigment det är den. Jättebesviken faktiskt. Men jag ska göra någon typ av content med den här. Så jag ska behålla den lite till. Bronze for Glow. Eller liksom The Bronzy Anti-Pollution Sunshine Drops ifrån Drunk Elephant. Är ju liksom, den är ljuvlig. Den är värd varenda spänn. Jag har två stycken contour sticks här öppnade ifrån Isadora. Det är min favorit budgetkontor. Contour, inte bronzer. Contour stick. Så är det här absolut ljuvlig. Jag har en oöppnad också i 30, men den lägger jag någon annanstans med oöppnade produkter. Tillsammans med de andra produkterna. Så att jag vet vad jag har dem, eller vad man ska säga. De här ifrån Lumina pratar vi mer om på kanalen snart. Jag har givetvis båda krämbronsesticken ifrån Milk Makeup. Här är också det stora bronsesticket i Milk Makeup Baked. Den här kommer jag nu att slänga. Den är gammal. Jävlar vad jag har med skit i den här. Den lilla jäveln kommer räcka för alltid. Jag vet att ni är många som bara, varför kan man inte köpa den stora längre? Men alltså, det var helt ohållbart. Jag var en av dem som verkligen sa det till Milk. Bara, men shit, måste de vara så jävla stora? För du vet, det här är liksom 28 gram. Förstår ni hur mycket produkt det är? Mycket bättre att ha en sån här liten, som ändå inte är speciellt liten ska jag säga. Den här är nästan 6 gram. Och om vi tar till exempel, här är Beauty Axe Sticks. Den här är 6,5 gram. Förstår ni vad jag menar? Det här är bara minimal förpackning. Vilket är ljuvligt. Och de här behövde aldrig vara så här stora. Så jag kommer rensa ut och slänga den här stora nu. Gillar verkligen och flytande från Makeup Mecca. Jag har ju då de här sticken ifrån Beauty Act. Och Beach Breeze är ju den som jag använder mycket. Den här är helt fantastisk. En av de bästa krämprodukterna jag har testat. Den kommer få vara kvar. Men du vet, jag kommer aldrig använda en sån här mörk. Den är ju inte för mig liksom. Så den kommer jag ge bort eftersom jag ändå inte har så mycket som swatchat den. Sen så har vi Good Vibes som skulle kunna funka för mig. Men den är alldeles för röd. Så den kommer jag rensa ut av den anledningen. Och sen är det Carefree som är rätt ton och rätt så. Speciellt då om jag är brun utan solad eller eller typ när jag har varit i Thailand. Nu får jag sällan jättemycket färg. Men om inte annat så kanske jag blandar de här någon gång. För ni ser att den här är ganska mycket ljusare, ser ni. Så någon gång kanske jag känner att jag vill liksom ha en lite mörkare. Så jag kommer behålla två utav färgerna. Jag fick alla från Beauty Act när de släpptes liksom. Och jag har gjort en full video på de här. Och de är absolut ljuvliga. Fy fan vad jag tycker om de här. En av de bästa släppen som Kix då. Eller Beauty Act någonsin har släppt. Den är helt fenomenal. Slänger ut. Jag har en full video på den också. Gillar Wonder Sticksen. Ifrån Nyx, den får vara kvar, jag har en färg. Beauty, eller Rare Beauty får också vara kvar. Det är en jättefin färg. Så den får definitivt vara kvar. Det här är Lancome's Foundation egentligen. Och den har jag använt som en cream bronzer. Och det kommer jag att fortsätta göra en stund till. Absolut ljuvlig. Det här är Elle's Putty Bronzer. Också, det här är en av de dyraste produkterna jag har i hela min kollektion. Det här är mer av en contour än en bronzer. Och det är Westman Atelier. Och den är lyxig, svindyr. Men alltså den är absolut, ja men den är ljuvlig. Ska jag säga någonting annat än att den är fucking ljuvlig?
Jag köpte då, jag pratade om det när vi var på primers, jag gissar i en tidigare del. Och det här är Halo Glow Liquid Filter Glow Booster for Radiant Skin. Och den här köpte jag i en mörk färg för att använda som en bronzer. Och den funkar utmärkt som det på mig. Sen har jag två stycken Kaya Cosmetics BB Sticks i 30 och 50 V. 50 V är för mörk som en bronzer för mig. Och 30 V är lite för ljus. Men jag föredrar ändå 30 V framför 50 V som jag aldrig använder. För den här är nästan lika mörk som den här mörkaste. Plus att den är väldigt, väldigt varm. Fan, den är fan inte så jävla mörk nu när jag tänker efter. Jag kanske borde spara den också. Fuck, jag sparar den. Den är så fin. Bondi Babe. Eller Bay. Från Nude Sticks. Helt fucking ljuvlig också. Ni vet, jag älskar krämprodukter alltså. Det är en så jävla bra grej. Och sen har jag också gelkontoren ifrån ifrån KVD Vegan Beauty. Och fy fan vad den är bra. Åh! Shit, pannes. Båda krämprodukterna från Fenty Beauty får vara kvar. Chanel får vara kvar. Båda, egentligen behöver jag inte båda utav de här. Men jag brukar blanda dem. Det här är krämbronsen ifrån Charlotte Tilbury. Men ingen av de här tonerna är perfekta för mig, utan jag brukar försöka blanda. För det här är då fair och medium. Det är liksom det, de två stegen. Och sen har de en mörkare till. Och så jag får ha kvar båda. Oj, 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 oj. Och sen är det Tantorn från Huda Beauty. Egentligen borde jag beställa en ny sån här. För att den här börjar bli bra crusty, ska jag säga. Jag har haft den här länge. Ser ni hur mycket jag använt den här? Jag hoppas att ni ser. Men jag har inte beställt en ny än, så jag borde göra det och slänga ut den gamla. Men jag kommer ändå bara byta ut den i så fall. Tills it's lovely. Och sen har jag Tarte's krämbronser som jag aldrig någonsin använder. Så jag slänger ut den i Seychellerna. Och det är det. Alltså ganska mycket utrensat. Inte så mycket kanske som jag hade hoppats. Men ändå bra. Alltså jag älskar bronzers. Använder faktiskt ganska många av de här, eller väldigt många på en regelbunden basis. Jag vet att jag ofta pratar om Milk Makeups stick och Beautex stick och så, men jag använder mycket av de här produkterna. Och jag ska vara duktigare på att använda alla typer av bronzers. Jag ska vara duktigare på att variera mitt innehåll hela tiden. Och kom ihåg nu, när vi håller på att rensa här, skriv allting som du vill att jag ska dyka in i. Full face av saker, du vet, om du hittar massa saker som ni vill att jag ska prata mer om. Let me know alltså, jag gör jättegärna en sån liten video. Men nu, det här slänger jag ut och det här behåller jag kvar. Aj, fy fan, blush. Hur har mitt liv blivit så här? Alltså jag säger det hela tiden nu, och nu tiden går så himla fort, men alltså det fanns en tid, en lång period i mitt liv där jag hatade blush. Numera så är blush, eller rouge, kallar du det du vill, rouge, något av det bästa jag vet. Alltså det är så fint, jag använder det väldigt mycket och jag älskar att testa nya blush. Så fuck det, det här kommer bli så jävla svårt, det här kommer bli den kategorin där det blir mest arg på mig. Jag sköt bara bak bronzerlådorna så länge. Den här visade jag ju tidigare när jag pratade om ansiktspaletter. Den här är så fucking fin! Nya Charlotte Tilbury Beautifying, eller Pillow Soft Beautifying Face Palette. Så jävla fin, såklart får den vara kvar. Jag kommer behålla alla mina tre, de här är relativt nya, Duo Dimension Blushes. Ifrån LO Cosmetics. Alltså de är så fina. Alltså jag kan inte beskriva med ord. LO Cosmetics. Så jag har inte pratat om det mycket hittills i den här rensarvideon. Det kommer komma mycket mer. Älskar. Alltså jag använder dem så otroligt mycket. Och de är så fina. Väldigt nya. Så därför behåller jag alla tre. Westman Atelier. Deras. Alltså vad ska man säga. Deras highlighter rouge. Shishu. Jag brukar använda den som rouge-topper. Den är så jävla fin, men jag använder inte den här tillräckligt. Och jag har sagt det flera senaste rensningar att jag måste sluta. Så jag kommer rensa bort den. North Orgasm. Alltså jag använder aldrig den. Jag tar bort den. Den är jättefin, men jag använder den aldrig. Det finns liksom inte en chans i helvetet. Det är någon annan som kommer gilla den här i min närhet bättre. Helt klart. Eden Minerals. Svin fin blush. Jag älskar hela ombrandingen på Eden Minerals. Så den får vara kvar. Rensar ut Technics 4. Whatever. Nobody cares.
Superfint rouge från Sigma. Den får också vara kvar. Bajlico rouget får åka. Inte för att jag inte tycker om den. Det är en jättefin rouge. Men alltså jag använder dem inte tillräckligt. Och det är en så jävla specifik produkt. Så nej. Den får försvinna. Oh, alltså jag har sparat de här så länge. Det här är Caramel Blush från Makeup Store. Det är ett utav de absolut bästa färgmässigt matchade blushen som jag någonsin har ägt eller använt eller testat. Och jag kan inte göra mig av med den, det är bara så. Det här är från julkollektionen, eller om man ska säga limiterade kollektionen, är från Fenty Beauty i höstas. Och det är deras typ krämrouge, eller vad man ska säga. Ska se om jag kan få upp lite. Och de är så jävla fina. Fy fan vad de är fina, jag kan inte göra mig av med den. Jag är ledsen, jag är en sån jävla hoarder. Låt mig vara. Samma sak med de här pratade vi om tidigare i på bronzers. De här är så jävla fina ifrån Art Deco, men de är limiterade och de kommer inte finnas kvar. Finns de att köpa så gör det. De här är så jädrans fina, något av de finaste limiterade jag har sett i hela mitt liv faktiskt. Men jag använder dem liksom inte för att de är limiterade och var aldrig tänkt att jag skulle använda dem så här länge ens. Så de får gå tyvärr. Roses Cheek och Rose Blush och Glow ifrån Natasha Denona. Alltså jag använder inte de här jättemycket, men de är hella fina måste jag säga. Jag vill ha dem kvar. Säg vad ni vill. Lämna era hatkommentarer nedanför. I don't care. You can't make me. Ni kan inte tvinga mig att rensa. Åh, jag hatar mig själv. Jag kommer behålla alla de nya blusharna ifrån Benefit. Helt enkelt för att jag inte har testat dem tillräckligt än. De har gjort om sina förpackningar. Så Benefits blusher ser ut så här ganska... Du vet, samma klassiska kartong, men de är mycket smalare numera. Och de har en del nya färger och en del gamla färger som de bara hängt med. Det här är Pompom. Det här är Krista. Oj då. Hej då. Du får gå. Du är sönder. Då är det Willa. Sunny, som är min favorit. Och Starla. Jätte superfina. Och jag har inte testat dem tillräckligt för att kunna... säga att jag älskar dem eller inte, men de är jättefina. Healthy Peach Blush från Glowish. Jag har pratat om det här förut. Det här är en av de finaste formerna på marknaden, punkt slut. So we are keeping you. Också en gammal favorit. Det här är en Nature Enhanced Cream Blush från Isadora. Sist rensade jag ut några färger för att jag inte skulle ha för många. Och nu har jag använt dem mycket, mycket mer. Så det här är min favorit som ni ser. Fy fan vilken tråkig färg, men för fan vad jag tycker om den. Jag har lite Kaja Blush, jag använder samma argument som jag har använt hela tiden. Jag hade alla dessa när de släpptes, jag behöll två varje för att jag skulle kunna variera mig lite i mitt Kaja-content. Och det har jag också gjort. Blonsen ifrån Bare Minerals, helt sjukt fina. De är tänkt att man ska kunna använda dem som en blush och bronzer i ett. Det vet inte jag om jag håller med om, det vet inte jag om man kan göra riktigt om jag ska vara ärlig. Men du kan inte säga att de här inte är helt vansinnigt fina. Alltså de är så fina. Så fina. Jag har två färger. Den andra är väl här någonstans. Här. Och. I don't care what you say. I'm keeping them. Här har vi en limiterad till från Art Deco. Absolut ljuvlig. Men limiterad. Fast den här finns nog fortfarande att köpa. Den här släpptes innan jul precis. Den här ska nog vara kvar. Jag känner inte att jag har använt den tillräckligt. Favorit Melba blushet ifrån MAC. Of course, nej förlåt, det här var Copper Tone. Jag har Melba här någonstans också. Jag har alltid i min kollektion utan diskussion. Också limiterad från Art Deco. Ganska säker på att den här också finns att köpa fortfarande. Det är deras Blush Couture. Fenty Beauty Cream, absolut ljuvlig. Vi kommer ingenstans med det här. Art Deco Blush som inte är limiterad får vara kvar. Hourglass. Du får gå. Hejdå. Jag har två stycken kräm blush ifrån Hourglass. Och om någon nu kommer på mig och bara, men Margareta, de ser exakt likadana ut. De är inte identiska. Fuck you. Ser du? Den ena är lite ljusare än den andra. Jag vet inte om ni ser det. Jo då, det syns. Och jag fucking älskar de här. De är en dröm. De kostar så jävla mycket pengar. Och det är Sacred och Wonder förresten. Och de här är så jävla fina. Och du kan inte tvinga mig att rensa ut dem. Jag tänker inte gå med på det här utpressningen som du jobbar med. Blush on the glow stick ifrån Pixi. Jag har två stycken. Jag har rensat ut ett som jag inte använder speciellt mycket.
Men det här är en dröm, speciellt på somrarna. Ganska säkert att jag kommer ta med en av de här till La Thailand, för att de är så bra. Jag älskar att jag bara, jag har inte packat något, men så har jag packat hela sminkväskan i huvudet i alla fall. De här använder jag aldrig. Det här är också från Tarte. Fan, är Tarte det tråkigaste märket ever, eller? Alltså, jag är ledsen. Men de släpper så jävla tråkiga grejer. Ibland släpper de skitbra grejer och ibland släpper de skittråkiga grejer. Generellt mest tråkiga saker. Och jag trodde att jag skulle älska de här. Jag har använt dem för 25 gånger styck. Så, they're gone. Bye bye. Gucci blushet. Oh my god. Hade jag varit gjord av pengar. Vilket man kan tro att det är när man tittar på de här lådorna. Men det här är mitt jobb. Det är inte samma sak. Hade jag varit gjord av pengar, då hade jag köpt alla de här. För de är så jävla fina. Men jag känner inte riktigt att jag kan motivera det när jag har två så här stora lådor med blush, alltså. Alla mina Wet n Wild blush får ju vara kvar då till jag har ju klart mitt samarbete med Wet n Wild och antagligen en stund efter. Här pratade vi om någonting som vi pratade om tidigare också, att jag gjorde en halva ansiktet med Makeup Mecca, halva ansiktet med produkterna som de försöker dupa här på YouTube. Det är bara någon en 3-4-5 video kanske tillbaka, jag vet inte. Inte speciellt länge sedan tillbaka. Och jag kommer behålla båda. Titta på den videon om ni vill se varför. Jag har alla de här kvar. Krämblushen ifrån Beauty Act. Och jag tänker att jag tänker fortsätta med det. Jag kan ta bort den här nu kanske. Nu ska vi se. Jag tänker fortsätta med att ha alla de här kvar. Och ni kan inte stoppa mig. Samma sak med de här. Ni kan inte stoppa mig här heller. Det här är mina blush. Mina krämblush ifrån Glosscots. Det kommer ännu fler här i. Nej, men alltså ni kan inte... här hade jag en till Beauty Act förresten. Oh, den här tycker jag faktiskt inte om. Den här kräm... Den här superpoppiga, den kan vi rensa ut. Så jag har rensat ut någonting. Men alla de här Glosscots... blushen, Liquid Love. Ni kan inte få mig att rensa ut dem. De tillsammans med mina... Rare Beauty blush. Jag har tre stycken nu. Jag önskar att jag inte hade rensat ut tidigare. Jag bara älskar dem inte så mycket förra gången jag rensade. Jag bara, jag kan rensa ut en färg. Tror ni inte att det här är mina mest använda blush eller? Jag föll liksom helt head over heels. Jag har i alla fall Joy, Hope and Courage. Jag skulle vilja ha alla. För att de är så jävla bra. Något mer long wear. Alltså som håller så bra som de här. Om jag skulle börja makeupartista igen. Alltså sminka andra människor for a living. Då hade jag inte haft något annat blush i min kollektion förutom de här. Så bra är de. Så bra är de alltså. Och de här är inte långt efter ska jag säga. Glosscots. Plus att Glosscots är mycket billigare. Det här är limiterade från MAC. Helt jävla sjukt fin. Men den är limiterad så fuck it. Här har vi Melba som jag pratade om innan från MAC. Som är mitt favorit blush från MAC. Och det här är mitt favorit Glow Play blush i So Natural. De här blushen ifrån Sephora är sjukt fina. Det här jag har i färgen Shame on You och Lovesick. De här gick ju dunderviralt på TikTok och sålde slut världen över. Och det här är alltså Sephora Collection som är Sephoras egna märke. Och de förtjänar all the hype. Gillar ni ett matt blush, då är det här the way to go. Jag testade dem i en testa smink från adventskalendrarna video. Om ni letar efter när jag använder dem så att säga. Den här från Makeup Store kommer jag att rensa ut för den är gammal nu, Strobe Glow. De här är jättefina ifrån Lumene, Natural Glow Shushu. Ett krämblush ifrån Anastasia, det här är Latte. Ni ser hur mycket den här använder, eller den ser bra nasty ut, sjukt fin. Åh, produkt i cappen också. Jättefint från Art Deco, Florence by Mills, de här är så fina! Jag är chockad! Nej, det är jag inte. Jag är inte chockad. Jag är imponerad hur mycket jag tycker om de här. De är så fina. Jag skulle kunna tänka mig ha alla färgerna i de här. Den här kommer jag rensa ut av den enkla anledningen att de här finns inte att köpa längre. De här är 100% dupes på Charlotte Tilbury's Beauty Light Wands. Men de finns inte att köpa längre. Det finns ingen anledning för mig att ha dem kvar. Vill behålla alla mina tvåsidade blush-kombos ifrån Nyx, de är ganska nya och de är ljuvliga. Jag funderar på att göra ett full face utav Nyx. För de har så himla mycket bra nya produkter tycker jag. Här har vi lite mer Glosscots. Den här kommer jag rensa ut sög från Revolution. Jag kommer faktiskt att rensa ut alla mina. Skit nu inte ner er hörni. Jag kommer att rensa ut alla mina Glossier Cloud Paints. Varför? Jo för att de här är pissgamla nu. Jag kan inte. De här var på gränsen förra gången jag rensade.
att rensa ut dem. Jag älskar dem här så mycket. Skulle kunna tänka mig att köpa om mina favoritfärger. Mina favoritfärger är för övrigt den här som är baby pink och den heter Puff. Den här som är lite peachig som heter Beam. Och sen så älskar jag faktiskt den här väldigt röda, eller vad man ska säga, som heter Spark. Alla är jättefina, jag har använt dem här så mycket. Det här har varit mitt favorit flytande blush liksom, när krämprodukter blev en grej. Men de här är gamla som gatan. So I'm gonna have to leave them behind, så att säga. Och jag sparade såna här minisar ifrån Klee. Det här är deras melting lip powder. Och det här är som små, alltså det är ett puder här i, men så blir de på läpparna och kinderna kräm. Svinsmidiga. De här kommer jag lägga i den här lilla minilådan jag har med travel size produkter som jag enkelt kan ta med mig när jag reser. Oh, jag var så imponerad av de här blushen ifrån Made by Mitchell. Mitchell är en brittisk makeupartist som är otroligt duktig, som har släppt ett eget sminkmärke med den här fantastiskt gulgröna färgen. Så här ser loggan ut. Och jag fick blush i Peach Sugar i någon av adventskalendrarna. Och riktigt imponerad. Det gör att jag vill testa mer från märket. Den var jättefin. Superfina. Älskar Bionic blushen ifrån Milk Makeup, men jag behöver inte ha kvar alla färgerna. Jag tror att jag behåller de två tråkigaste färgerna. Jag är ledsen, men jag kommer inte använda de här poppiga så mycket. Jag är alldeles för blek, tycker jag. Att poppiga färger blir inte så jävla fint på mig. Jag ser bara blå ut. Superfin, finns en video på Chanels, de här watergrejerna. Fy fan fin. De här pratade jag också om när det kom till bronsen ifrån Drunk Elephant. Alltså de här, oj oj, sinnessjukt fina. Alltså det är en så naturlig finish på huden. Alltså ni fattar inte. Också otroligt fint att blanda in i sin dagkräm. Krämblushen ifrån Jane Eyre, jättefina. Krämblusharna ifrån Giorgio Armani, också jättefina. Den här Natasha Denona tycker jag faktiskt inte om så himla mycket. Alltså i alla fall inte favoritigt, så jag slänger ut den faktiskt. Vad är det här då? Det här är Inlea. Den här är fin faktiskt, använder den väldigt lite. Det är Lady Bird. Jag har rensat ut ganska mycket Ilia och jag gillar Ilia, så att jag ska inte vara hård så. Så den får väl också vara kvar. Alla mina Milk Makeup Sticks får ju såklart vara kvar. Det är ju liksom the OG I Love You To Death blushen liksom. Work är ju ljuvlig på alla sätt och vis. Kaja får vara kvar av samma anledning som tidigare. Behöver jag ha kvar alla Huda Beauty krämblush? Nej. Behöver jag kvar någon? Nej. De är inte dåliga, men jag använder dem aldrig. Jag har alldeles för mycket bra krämprodukter här. Och här kan jag ärligt säga att jag använder dem inte tillräckligt mycket. Den här färgen ifrån Nude Sticks använder jag inte heller tillräckligt. Det är en fin färg. Ooh. I wanna use you. Okej, okay, fuck you. Jag behåller den. Beach Babe är ju min favorit när det kommer från Nude Sticks. Den här är så jävla fin. Men oj oj, I'm keeping you. Jag rensar ut den här från Make the Make, jag använder den aldrig. Westman Atelier igen, den här är så jävla fin. Okej, okay, du kan få vara kvar. Stor chans att jag kommer använda dig. Och sen har jag en duo blush från Makeup Store i min favoritduo som heter Lovely. Varm, alltså ena halvan är en orange matt och den andra halvan är en rosa skimmer. Och de är så fina. So, I'll keep you. Det här gick ju inte bra. Eller jo, alltså, det gick väl helt ok. Ser ni ens här? Det är ganska mycket utrensat ändå, måste jag säga. Jag tyckte ändå att det var ganska hårt. Det är nog i alla fall 30 blush här. Jag gillar att jag försöker motivera till mig själv och bara, men det är mycket här, kom igen. Gillar ni det inte? Men jag vet inte, it's fine. Jag ska se om jag kan få plats med alla de här på ett lite smidigare sätt. Eftersom jag har så mycket krämgrejer så skulle jag vilja ha en annan typ av förvaring här. Som jag ska köpa. Men som sagt, jag kommer göra en video där jag typ organiserar mer. Inte rensa då, utan städar slash organisera klart hela sminkkollektionen. Så här med lådor och välorganiserat så. Och då kommer jag byta ut en del av förvaringen. Och jag tror att alla krämblush ska få såna här läppstiftshållare eller något istället. Så att de kan stå upp mer. Så att de inte ligger på varandra som de kommer att göra nu liksom. Så är det. Låt oss organisera.
Okej, låt oss köra highlighters då. Det här är ju också en jävla dumpster fire liksom. Jag vet inte ens vad jag ska säga om det här faktiskt. Det jag kan säga först är här borta i hörnet. Så är alla mina, jag drar inte ens fram dem, mina glow kits. Jag använder inte de här längre, men det här har väldigt sentimentalt värde. Jag har alla glow kits som Anastasia Beverly Hills har släppt någonsin, tror jag. Ja, de får vara kvar där. Sen har jag lite paletter, oj då. De får stå här bakom och se ledsna ut. Sen så har jag lite paletter här, vi ska se. För det första, den här skulle kunna åka upp i face-lådan. Det här är Anastasia Beverly Hills, deras trio. Den är fantastiskt fin. Jag har färgen Italian Summer. Och den skulle jag kunna direkt bara öppna här uppe där vi har varit. Och poppa i face palette drawer. Annars har jag... de här är fan gamla alltså. De här är så fina. Det här är Hyper Real Glow paletterna ifrån MAC. Men de här är så fucking gamla. Alltså jag köpte de här när de släpptes. Alltså jag vågar inte ens tänka på. Räcker 5 år tror ni? Det är fan tvek. Och jag ska säga det att de här är inte fräscha efter 5 år. Så de får gå. Barry M Glow Beam Illuminating Palette. Alltså den är ju fin och så. Men jag kommer inte, jag använder inte den här alls. Så nej. Strobe paletten från Aveline Cosmetics. Ändå fin. Så den håller jag nog kanske med. Hourglass, den kommer jag behålla. Den är faktiskt inte så gammal. Det här är en av mina senaste köp från Hourglass. Och det är Strobe, Absolute Strobe Light. Eller Ambient Metallic Strobe Lightning Palette heter den. Jag har en glow palett från sommarkollektionen från Beauty Act. Jag behåller den just nu. Men jag tror att jag vill lägga den bland blushes. För det är mer av en... av en blushpalett för mig. Så jag tror att jag öppnar den här upp igen. Och stoppar den längst bak vid blushes faktiskt. Min favorit highlighterpalett från... tillsammans med Dior kanske. Här är Dior. Är mina... de här två. De ska få vara kvar såklart. Ska se här. Ska bara lägga... den här kan jag få ligga här så länge. Jag ska bara prutta bort de här tänkte jag. Jättefin. Också... Beauty Act. Det här är en blushpalett till. Varför har blushpaletterna hamnat här nere? Är jag full eller? Ibland, tänker jag. Men den här kommer jag ha kvar i alla fall. Hourglass, Eveline, Essence. De här rensar vi ut. Så de lägger jag här på sidan. Huda Beauty och Dior ska såklart vara fyra kvar. Måste nog bara... flytta mig lite åt sidan. Ja du. Vilken jävla dumpster fire hörni. Mina Pat McGrath. Det här är Bridgerton. Den här köpte jag. Nej förlåt. Det här är Bridgerton. Den ser ut så här. Det här är också Bridgerton eller? Nej. Skin Fetish Sublime. Det här är deras vanliga. Lunar. Det här är Bridgerton. Just det. Så är det ju. De här två är Bridgerton. Highlighterna. Älskar Pat McGrath. Så mycket. De är svindyra också. But I will keep them. Bobbi Brown. Använder aldrig alltså. Ilia. Skitfin. Den borde jag använda mer. Kaja får vara kvar. Ida Beauty. Ida By Beauty får också vara kvar. Jag pratade om det här tidigare ju. Jag har två färger. Jag pratade om det här tidigare ju när vi pratade om något annat. Jag gissar att vi pratade om bronzers. Att de här är helt magnifika. Kanske den finaste highlighten i prisklassen faktiskt. Jag har 10 och 20. Det här är Dorado och det här är Kava. Och de är så fina. Hatar som sagt att förpackningarna är så bulkiga. För att jag tycker att det är så onödigt. Men de är så jävla fina. Charlotte Tilbury Pillow Talk. Jag vet inte varför plasten är för det i. Pillow Talk, så jävla fin. Jag har alla de här Kaleidos highlighterna. Och jag... alltså, jag hatar hur bulkiga förpackningarna är. De här är ju jättefina. Men de är så jävla bulkiga. Jag tror kanske att jag behåller en. Jag behåller den här, tror jag. Och sen så tror jag faktiskt att jag gör mig av med de andra. Men frågan är ju... om jag ens har använt alla de här. Faktiskt. Jag tror inte att jag har använt de här två.
Så jag lägger dem här i, ge bort högen istället. Klee. Åh, jag hade typ glömt bort dig älskling. Det här är flytande highlighter från Klee. Koreanska beauty märket. Och kolla här. Nej men alltså. Jag måste bara ta bort så ni kan se. Så jävla fin. Oj oj oj. Ah, ja, it's a cape. Tarte. Nej. Sigma. Skitfin. Fy fan vilket bra jobb Sigma gjorde med hela det här släppet med bronzer, rouge, highlighter. Double Gleamer från MAC är så fucking gammal. Alltså den här är äldre än många av mina följare tänkte säga. Jag bara skojar. Men den här är så jävla gammal. Och det är synd, den här är så jävla fin. Jag skulle kunna tänka mig köpa en ny sån här för att den är helt jävla ljuvlig. Makeup Meccas highlighter, absolut ett måste. Iconic London, alltså jag använder aldrig den här. Någonsin. Den här jelly highlighten ifrån det här är Makeup Mecca varianten. Jag har en annan highlighter, den kanske jag redan har satt ut, som den här ska dupa eller om man säger, också ifrån Iconic London. Och den är superfin den originalet, men den här är ännu finare. Den samma. Pixie, skitgammal. Det här är också en av världens mest beaming highlighter, men den är skitgammal nu så den får åka. Dior Forever, jättefin men jag använder den aldrig. Det är en av de dyraste produkterna jag köpt och så har jag använt den typ 5 gånger. Man bara, jippi. 2 highlighters från Benefit. Ljuvliga båda 2. Båda får stanna. Cookie är ju också en sån här helt sjuk highlighter. Dandelion är en mycket, mycket mildare highlighter. Och jag har inte så jättemånga. Ser ni skillnaden på typen av lyster? Trots att jag har mycket. Jag hoppas att ni ser. Och jag har inte så jättemånga såna här lite mer mjuka highlighters eller vad man ska säga. Jag hoppas och tror att ni kan se skillnaden ganska tydligt. Ja, där ser ni nu på fingrarna kanske när jag har bländat ut den lite. Skitfina i alla fall. De får stanna. Ska jag kladda lite på mina ben. Mjukisbyxorna. Moonshadow Peach från Makeup Store ska inte någonstans. Älskar Iduns lilla ögonskugga. Det här är Fenty Beautys mini What's Carrots. Eller vad heter den? Åh, kolla bara. How many carrots? Alltså, kolla på den här. Nej, men alltså, sluta! Den är helt fantastisk. Den går ingenstans. En sån här liten loose shadow från Makeup Forever. Den ska ingenstans. Wet n Wild vet ni då att jag behåller. Inte bara för samarbetets skull egentligen. För att jag kommer inte rensa ut de här. Sist jag rensade ut de här så var det bara för att de var gamla. Inte för att de är dåliga. Och nu när jag har nya fräscha. They are not going anywhere. Bara putta bak den ena så länge så jag kan jobba lite enklare. Milk Makeup har släppt de här Bionic Glow produkterna. Jag älskar bronsen. Har inte använt highlighten så mycket. Och jag har också den mörkare highlighten här. Men jag tror att jag ger bort den. Och faktiskt rensar ut den flytande. För att inte för att den är dålig men jag använder den aldrig. Så jag lägger den också en sån här ni vet. Ge bort eller skänka. Giveaway whatever. Det kan vara så att jag gör en giveaway i slutet utav rensa sminkvideorna. Faktiskt. Vi får se. Mina 2 från Ofra. Jag har rensat ut alla de gamla, de äldsta. Jag har 2 favoriterna kvar. Samma sak här som jag pratat om tidigare. Makeup Meccas dupe på Beauty Light Wanden. Såklart. Och Beauty Light Wonder är en av mina mest älskade produkter. Här är från julkollektionen med Kylie Cosmetics igen. Eller Kylie Jenners märke. Är jättefin, men alltså jag kommer inte använda den här tror jag. Men vet ni vad den här är lik? Vet ni vad den här är lik? Kolla nu. Den här är så jävla lik. Amerisi Highlighter. Och den kommer jag aldrig göra mig av med. Det finns inte en chans i helvetet. Det här är världens finaste highlighter. Punkt, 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 punkt. Men den finns ju inte att få tag i längre. Så är det med det. Den här från Makeup Mecca har också utgått. Art Deco finns kvar. Rebecca Stellas är fantastisk. Rebecca Stellas märke ägs ju numera av Lyko. Så de finns exklusivt på Lyko. Bästa highlighterna. De här, jag köpte ju då en färg till för att jag trodde att jag köpte en annan färg än vad jag gjorde. Men min favorit är en Mesmerize. Och så köpte jag en Chant och du ser att de ser typ likadana ut. Men det är lite skillnad på ansiktet faktiskt. Så den ena är lite varmare och den andra lite kallare. Men jag kommer behålla båda för att jag är ju en sucker för Rare Beauty. Alltså de gör så
helvetes mycket bra produkter på Rare Beauty. Selena Gomez, alltså jag undrar vad hon äter på morgonen för att ha ett sån genihjärna. Kanske bästa kändis sminkmärket någonsin. Eller? Alltså om ni tänker, inte människor som har varit kända för någonting med makeup utan varit kända för någonting annat, som Selena Gomez har varit då, som actor and singer. Och gör sånt här jävla bomb ass sminkmärke alltså. Shit. Kip. Älskar. Har också den ljusaste färgen. Shaping Lighten från LO Cosmetics är vansinnig. Finns en mörkare också. Den har jag rensat ut redan från början. Eller den sparade jag inte när jag fick den i PR. För att den är för mörk för mig. Fy fan vad de här är fina. Fy fan vad de är fina. De här kräm highlighterna från Ida Vi Beauty var inte för mig. De kommer jag rensa ut. Alltså, nej. De gjorde ingenting för mig. Jane Airedale highlighterna däremot, ljuvliga. Florence by Mills rensar ut. Älskar Lumines Instant Luminizer. Jag har också ställt, jag ska ploppa upp här, jag gör det på en gång. Lumine Instant Luminizer i Rosy Dawn. Ska vara uppe i blushlådan, så jag stoppar den där uppe. Men det här är något av det finaste vi har. Samma sak med Liquid, Liquid Illuminating från Makeup Mecca. Här har vi en sak som från Westman Atelier vi kan rensa ut. Det är highlightersticket. Inte min vibe. Contoursticket, blushsticket, absolut. Highlighterna är inte liksom den typen. Oj, oj, nu sparkar jag på er igen. Don't be sad. Gick det bra? Ni ramlade inte eller så? Bra. Nej, men de här liksom, det är inte... It doesn't toot my torn. Corn. Skitdålig, finns inte att köpa längre. Så kommer du att rensa ut. Obviously en dupe för... Charlotte Tilbury's Hollywood Flawless. Men alltså finns den inte att köpa. Alltså den släpptes en gång. Jag lyckades få tag i den. Gjorde en video med den. Den sålde slut. Vi har aldrig sett den igen. Så. Ja. Glossstick. Ifrån Makeup Mecca och Kaja. Bättre än vad man tror. Kaja stick får vara kvar. Obvious reasons. Sen har jag två stycken highlighter färger ifrån de här kontorsticken från Beauty, eller krämsticken ifrån Beauty Act. Och nej, de här är inte mina favoriter, men jag tycker om dem tillräckligt mycket att jag kan behålla några kräm highlighters. Alltså de är ju superfina. De är bara inte mina absoluta favoriter, men de är absolut jättefina. Och jag gör tillräckligt mycket content med Beauty Act och jag använder rouge och bronzersticken tillräckligt mycket att det finns liksom ett användningsområde för mig med de här. Så de blir ändå använda. De får vara kvar. Också lilla Infinity Highlighten ifrån LO Cosmetics. That I love. Och det var allt hörni. Alltså inte för oss sån. Jävlar vad mycket highlighter ser rensad ut. Jag trodde inte det. Ändå. Men det är fan mycket. Makes me very happy. Jag är lite tvek på den här Dior highlighten. Men it is what it is. Kika på den här delen utav rensa smink med mig. Det är tre sammanlagt, missa inte de andra. Det är så roligt att rensa ut smink och jag har fått så mycket utrensat. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Tryck jättegärna tummen upp och lämna en kommentar också om du tyckte att den här videon var bra. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!